Wahlgren i öppet Instagram-bråk, efter TV4-profilen såg hon hennes utseende. Pernilla Wahlgren når sin gräns och ryter ifrån. Allt börjar med att TV4-profilen kommenterar hennes utseende. Pernilla Wahlgren, 55, har varit i rampljuset i över 3 decennier, men tyvärr är hon även bekant med kändisskapets baksida. Ja, samtidigt som det är underbart att bli hyllad möter Pernilla också många internettroll som vill såra henne. Nu har det hänt igen, på ett olyckligt vis blir en uppskattad TV4-profil indragen. Låt oss reda ut situationen. Pernilla Wahlgren i bråk, efter kändiskvinnans ord. Dessvärre möts många kändiskvinnor fortfarande av negativa kommentarer kring sina utseenden. Något som Pernilla själv varit inne på. Bara för några veckor sedan pratade artisten om hur hon kan få elaka kommentarer de gånger hon är osminkad i Wahlgrens värld. Jag har vissa som skriver till mig ibland, Gud, jag såg dig i Wahlgrens värld, du är så ful utan smink. Nej, men tror du jag bryr mig? Då får du tycka det. Jag tycker att det är jättebra att jag visar mig utan smink. Nu får vi ännu en gång bekräftat att sådana här kommentarer tyvärr yttras för ofta. Och en oskyldig TV4-profil blir indragen i situationen. Allt börjar med att Pernilla publicerar en underbar bild på sig själv och några väninnor, vilket får Jenny Walldén, vinnare av Sveriges Mästerkock 2013, att skriva. Men herregud snabela Pernilla Wahlgren. Du ser ut som du är 17 år. Det här blir starten på en lång svarstråd som i skrivande stund har 22 kommentarer. Pernilla Wahlgren står upp för sig själv. En annan användare har skrivit att Pernilla snarare ser ut som 70, vilket inte landat väl hos alla. Även Pernilla själv väljer att markera och står upp för sig själv i kommentarsfältet. Du behöver nog skaffa glasögon. Jag är skitsnygg. Kändiskocken Jenny tackar Pernilla istället. Visst är det fint med kändisar som lyfter varandra.